Välkomna alla ni som ser på Mellocirkusen. Ikväll så är jag eran schlagerdam. Ja, nu har Pernilla Wahlgren fått tv-tid igen. Men utan barn och hundar och reklam. Men i morse kom jag på att jag helst vill vara två. Jag tänkte, jag ringer någon som ej kan säga nej. Vem tar jag då? Jag måste ringa Per Andersson. Alla älskar Per Andersson. Han är ju rätt snygg någonstans. Om man ser honom på distans. Han är ju så aningslös. Och förmodligen arbetslös. Och lagom populär. Jag måste ringa till Per Andersson. Hej du Pernilla, jag har en idé. Jag är på. Ja, fast du inte ens hört vad det är. Jag är på. Nej, men snälla, har du inga krav? Jag är på. Det är inget betalt. Underbart, jag kommer med en gång. Hejsan alla, hello. Åh, jag älskar Mello. Du ringde, vilken jäkla grej. Jag tänkte orden milde. Jag tror vi kan få till det. Vi två har något bra och det är mig. För jag älskar Per Andersson. En superheta Per Andersson. En whoopie-doo Andersson. Jag är skitstark och jättelång. Han är låg. That's me. Och varför ringde jag? Åh, vad detta känns bra. Kom igen, pentrollen, nu dansar vi. Fel håll, Pernilla. Fel håll igen. Gud, så är jag höger. Nej, men snälla. Va? Såg ni vad hon flög? Det är för hon är så liten. Jag vill inte ha en sidekick som är mera större än en dickpick. Jag vill inte vara här när alla bara älskar den där Per. Hej, Pernilla! Hey. Mamma och pappa! Du ska inte vara ledsen. Vi älskar dig. Ja. Ni kanske tycker jag är silly. Men jag är mer än Piccadilly. Så tack för att ni finns och följer mig på Insta. Tack för att ni älskar mig. Det är klart att vi gör, men vet du vad vi älskar mest hos dig då? Att du kände Per Andersson. Hederskriften Per Andersson. En samhällsviktig kulturikon. Ge en guldbåg till Andersson. I en hoppet Per Andersson. Passa pucken till Andersson. Jag älskar Andersson.